Om ni ja, ja, ja. säkrar guldet eh, eh, liksom med någon omgång kvar eller någonting. Och så gör det som en kugge och köra den. frillant, den här rosa eh, varianten. Ja, den där krävs att man ska klippa sig, det tror jag inte jag vet. Nej. Men däremot kör en extrem tuppkamp. Det borde ju gå fixat. Ja, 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 ja. ja. Det, det måste ju gå. För det, för det är bara du ska bort sen. Ja. <laughs> <laughs> så det är, Absolut. En guldkantad tuppkamp. Absolut. Vi kan få När får vi se den då? Är de nu säkrat guldet? Kan du kliva ut i uppkämp då? Absolut. Ja. Alltså du är ju så skön. Bra. Då De sparar vi det, det klippet. Precis. Ja. Det, det, det ska inte vara något problem.